På ena sidan av Taiwansundet firas det. På andra sidan råder tystnad. Kinas och Taiwans episka badmintonstrid som slutade med öns första OS-guld i Paris för Taiwan hade miljoner människor klistrade vid sina skärmar. I Kina klippte den statliga tvn direktsändningen och visade bara delar där det ena laget spelade bra. Ingen medaljceremoni, inget firande, bara en plötslig övergång till gymnastik. Taiwanesiska fans på läktaren säger att de tystades med tvång. Taiwan Taiwans utrikesdepartement kallar händelsen en kränkning av de olympiska värderingarna. IOK säger att banderoller med politiska budskap inte är tillåtna. Taiwan är en av tre flaggor som är förbjudna i OS, tillsammans med Ryssland och Vitryssland. Taiwan kan bara tävla som kinesiska Taipei, till stor del på grund av påtryckningar från Peking. Kinas kommunistiska ledare gör anspråk på den demokratiska ön, trots att de aldrig har kontrollerat den. Taiwan är en liten ö med 23 miljoner

bara för att se idrottare skulle kunna tävla. Det är en av de många obekväma kompromisser som Taiwan har varit tvungen att göra för att skära ut vilken liten internationell plats den har. Medan OS pågår publicerar Kinas folkets befrielsearmé denna propagandavideo som illustrerar en fullskalig attack mot ön. Taiwans militär publicerade en egen video som svar, vilket underströk de eskalerade spänningarna mellan länderna på och utanför planen.